välkomna tillbaka till Girl Power. Så nu har vi varit igång i nästan 2 månader. Jag tror vår första video laddades upp precis innan Alla hjärtans dag. Så ja, vi har varit igång i stort sett 2 månader, vilket är sjukt kul. Och vi är jätteglada att det är så många som redan följer oss. Vi hoppas att ni tycker om kanalen framförallt. Och har ni typ några feedback eller några videos speciellt ni skulle vilja se, eller till exempel förslag på veckoteman, för vi kör ju en vecka tema, veckan därpå fri så vi får göra vad vi vill, och sen så kör vi liksom varannan tema, varannan fri, om ni fattar vad jag menar. Så har ni några exempel eller förslag på några roliga veckoteman som ni skulle vilja se oss göra, så får ni gärna föreslå det i kommentarsfältet. Nästa vecka ska vi köra påsktema, så det ska bli skitkul. Men idag är vi fortfarande på en fri vecka, och då tänkte jag att ni kanske skulle få lära känna mig lite mer. För vem vill inte känna mig? Nej. Men ja, vi har hållit på ett tag, men jag vet inte om ni kanske känner att ni känner oss. Eller ja, nej, men jag tycker det alltid är kul att bara få veta lite udda saker om YouTubers jag kollar på. Så då tänkte jag faktiskt säga 5 saker om mig. Nej. 5 saker om mig som ni inte visste om. Eller kanske ni gör, vem vet. Men vi kör igång. Nummer 1. Jag spelar faktiskt dragspel. Jag älskar faktiskt att spela olika instrument. Jag skulle nog klassificera mig själv som relativt musikalisk. Men ni vet när man, jag vet inte om alla gör det här i Sverige, men när jag gick i 3:an i min stad, så fort man börjar 3:an så får man gå på så här musikevent, och så får man välja om man vill börja lära sig ett instrument. Och då minns jag att jag var på det här eventet och alla valde typ gitarr, piano, fiol. Vissa valde cello, och sen tänkte jag för mig själv, jag vill inte välja vad alla andra väljer. Så då bestämde jag mig för att lära mig dragspel. Så det gjorde jag. Jag var till och med i en dragspelsensemble, vilket är typ som ett band där vi var typ 7 pers som spelade dragspel ihop. Och så fick vi veckor av i skolan där vi faktiskt turnerade och typ spelade dragspel på olika skolor i Sörmland. Så ja, det var en skitrolig tid. Nu när jag är här i Skottland så har jag inte dragspelet med mig tyvärr. Så det är fortfarande kvar hemma i Sverige. Men alltid när jag åker hem så lirar jag loss. Så ja, det var nummer 1. Nummer 2. Jag har en sån här OCD-grej, så här tvångstankegrej, som jag gör i princip sett varje kväll när jag lägger mig. Och det är att jag måste kissa minst 2 gånger innan jag lägger mig, vilket är skitstörigt. Och det började när jag var 10 år gammal, och då minns jag att jag vaknade från en dröm. Och jag minns att jag drömde att jag läste en bok om dinosaurier av någon anledning. Men sen så vaknade jag, så hade jag kissat i sängen, och jag mådde så dåligt. Jag var 10-åring, jag ska inte kissa i sängen. Så ända sedan dess har det blivit så att jag går på toa 4 gånger innan jag lägger mig, bara för att liksom make sure att jag inte är kissnad innan jag sover, så jag inte kissar på mig. Och i början var det skitjobbigt. Jag kunde liksom gå på toa typ 14 gånger på en kväll. Så ibland bara gick jag så många gånger att jag hörde, att min pappa hörde mig från nedervåningen. Han brukade bara, Samantha, gå och lägg dig. Men jag tror inte jag sa det till folk eller berättade för någon i min familj, men det var så det var, och det hänger fortfarande kvar idag. Ibland är jag duktig och lyckas bara gå en gång innan jag lägger mig, men ja, det hänger kvar än idag, tyvärr. Nummer 3, när jag dricker te, eller först och främst, jag tycker inte om att dricka te, men jag vet att te kan ha en så här massa bra grejer för ens hälsa och sånt. Så att när jag dricker te
så brukar jag bara se till att jag bara maximerar mitt te, så att jag får i mig så mycket nyttigt som möjligt utan att behöva dricka typ 1000 koppar te. Så ibland när jag dricker te brukar jag typ ha 5 olika tepåsar i min mugg, och då blir det också, så tar jag aldrig ur tepåsen, jag bara låter dem sitta kvar där och bara verkligen bara jäsa i vattnet. Så teet blir skitstarkt. Så jag dricker det, det är ju inte gott, men ja, jag gör det för jag tror för mig själv bara, ja men gud vad nyttig jag är. Och jag har faktiskt hört, eller när jag visade det för mitt ex, så tyckte han att det var jättekonstigt, för att han har hört att vissa män, eller män, varför ska jag säga män för? Vissa människor som sitter i fängelset gör så ibland, för att det tydligen kan ge samma effekt som typ droger. Men jag bara, jag vet inte om det stämmer. Men i alla fall, så han hade hört att folk i fängelse gör det, för att det blir lika starkt som droger tydligen, och att de blir höga på det. Jag menar, jag känner inte mig hög när jag dricker mitt te, men you never know. Ibland säger faktiskt folk till mig att det verkar som att jag är hög, när jag faktiskt inte är det. Men det är kanske teet då. Nummer 4. När jag var 16 år blev jag uttagen till en av 10, tror jag, finalister till ett tv-program som gick på Comedy Central i Sverige, och programmet hette Sveriges roligaste ansikte. Och då hade jag skickat in en bild på mig själv där jag typ såg ut som Ugly Betty. Och så kom jag vidare, och då fick jag åka upp till Stockholm till MTV:s typ högkvarter, för MTV och Comedy Central, det var ju samma, och typ samma person som jobbade där eller någonting. Men då fick jag komma upp till Stockholm på typ slutaudition. Och då hade de bara sagt typ, ja men förbered. Eller vet du, jag ska svara den här historien till någon annan gång. Men ja, jag kom i alla fall till final på det här programmet. Jag vann inte. Och som tur var, när showen spelades på tv, så syntes inte jag, för att jag skämde ut mig totalt. Alltså det var helt sjukt. Alltså, ja, det var så hemskt. Och jag var typ 16 år gammal, och jag tror att det näst yngsta var typ 28 eller något. Så ja, jag var jätteglad att jag inte syntes på tv-showen, för hade jag synts, då hade det varit jävligt pinsamt. Ja, ifall ni vill höra historien så ge videon en tumme upp, så kan jag berätta den i en annan video. Men ja, det var fakta 4. Och sist men inte minst, fakta 5 är att alltid, eller ja, största delen av tiden när jag rapar, eller jag har utvecklat typ en ny rap under senaste året, vilket är jättesjukt och jättejobbigt. Det är typ att det blir typ en hicka och rap samtidigt. Så först åker liksom luft in som en hicka, så kommer det ut som en rap. Och sen alltid efter dem så blir det så att jag bara säger oj. Och det är inget jag tänker på, det bara händer. Så det är bara, jag går omkring hemma eller bland folk så bara oj. Och det måste ju låta jättekonstigt för folk. Speciellt min rumskamrat, hon säger det hela tiden. Hon bara, vad håller du på med? Och jag bara, kommer naturligt, jag kan inte hjälpa det. Men ja, det var fakta nummer 5. Så ja, det var 5 fakta om mig som ni inte visste om. Eller jag är ganska hundra på att ni inte visste om det, för skulle ni veta om det skulle det vara ganska creepy, eller så skulle ni vara typ en familjemedlem, och de är ganska säkra på att inte kolla på min kanal. Men ge gärna den här videon en tumme upp om ni vill höra historien om när jag satt i det där programmet, eller om ni tyckte om videon helt enkelt. Och så får ni jättegärna skriva massa fina komplimanger till mig i kommentarerna. Nej, men ni får gärna skriva kommentarer i kommentarsfältet om ni vill. Och sen tills nästa vecka så hörs vi. Och nästa vecka är det påskvecka, så tagga. Tagga som fan. Men ha en fin helg. Puss på er.